det var också där jag tänkte, vem hade passat på den? Så tänkte Alexis, jag hade passat på den. Jag förstår inte heller varför, om du gör musik, du ska inte kunna göra YouTube. Eller om du gör YouTube, du ska inte kunna göra musik. Han började gå in i mig lite på internet. Så jag skrev till honom, du vet. Jag sa till honom, vad är det? Vill du någonting eller? Det här avsnittet är i samarbete med Glimra. Glimra är Sveriges mest prisvärda biltvätt. Glimra finns lite överallt i landet. Men det bästa med Glimra är att det faktiskt finns en väldigt, väldigt bra och fungerande appsystem. Så här gör vi. Man laddar ner appen på wherever you can get the apps. Och där kommer du få ett konto som du kan skapa. Och ni kommer också få det här lösenordet att använda. Dialogiskt 50. Och med det kan ni använda appen och göra det ni vill kunna göra. Ni kommer få 100 kronor att tvätta er en bil för. Så gör det. Ladda ner appen, registrera er och få tillgång till det bästa som Glimra har. Det är alltså en biltvätt som är väldigt, väldigt fungerande och väldigt, väldigt adekvat och bra. Hej på er och välkommen tillbaka till Dialogis. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi är fortfarande väldigt tacksamma och väldigt, väldigt, väldigt nöjda med att ni fortsätter subscriba, dela och framförallt tipsa era nära och kära om våran kanal. Som sagt, ni är en del av våran livlina. Dagens gäst är, jag vet inte om jag ska... Hade han kommit till mig som gäst för ett halvår sedan så hade jag kallat honom för rappare. Jag hade också kallat honom för influencer. Jag hade kanske inte kallat honom för skådespelare, men det kan jag göra idag. Mm. Han är aktuell med tv-serien Festen, som går på SVT. Yes. Carl, Malmökille, Dom V. Välkommen till Dialogiskt. Tack så mycket. Hur läget? Det är bra, själv då? Det är bra. Fint, fint. Hur känns det? Det känns bra faktiskt. Är du lite nervös? Nej, jag brukar vara så nervös faktiskt. Det är tyvärr lugnt. Sätt dig ner, slappna av. Ta lite vatten. Kan behövas. Jag är nyvaken, det är lite ångest fortfarande. Ja, jag fattar. Tack för att du kom. Tack så mycket för att du fick komma. Ja, jag tänker så här. Vad säger du om presentationen jag gav? Nej, det var bra. Skådespelare? Ja. Har du alltid... Det låter fint. Det låter mycket fett. Det låter så här. Det är en bra titel, det är en bra meritlista. Ja. Jag tänker att vi ska prata lite om titlar och meritlista. Jag vill börja med att säga att du är den yngsta gästen som jag har haft på Dialogiskt. Det är sjukt. Och sådär. Ja, det känns sjukt. Hur känns det? Det känns sjukt. Ja. Vem är den andra yngsta? Det är Magic Mike, eller? Jag tror Magic Mike är nog den andra yngsta, faktiskt. Och så. Och det är jättebra. Det betyder också att i dagens samhälle så kan man liksom... Det är inte som att det inte fanns unga kändisar och influencer förr. Nej. Men idag är det på ett annat sätt. Det är enklare på grund av sociala medier, tror jag. Sociala medier. Vi ska prata... 100%, förlåt. Sociala medier. Ja. Vi ska prata lite om sociala medier lite längre fram. Ja. Men för att vi inte ska komma ifrån själva grejen, det här med dig, ja, så skulle jag vilja... Har du tänkt på frågan som jag ställde innan vi kom in här? Att beskriva dig själv i tre ord. Hur skulle du beskriva dig själv? Mig själv, alltså nu jag. Ja. Jag hade sagt oförutsägbar. Okay. Ibland vet jag inte själv vad jag hade kunnat göra i vissa situationer, du vet så. Men även, alltså... jag tänker mycket, om jag ska vara helt ärlig. Jag tänker mycket. Mm. Och sen den sista, den är svår alltså. Ja, jag skulle själv tycka jag är rolig alltså, att chilla med kanske. Mm. Jag vet inte, men ja. Du har bra aura. Ja, jag tycker det. Du tycker det? Jag tycker det. Oförutsägbar, på vilket sätt? För att jag själv vet inte ibland vad jag... Alltså, ibland vissa... När jag agerat så tänker jag... Alltså, varför gjorde jag så? Det? Står det? Mm. Så därför har jag sagt oförutsägbar. Okej. Okay. Ja. Händer du att du är, vad ska man kalla det, explosiv eller att du är väldigt exakt, det är man... impulsiv? Ja. Mm. Har du fått ångra det? Ja, ibland man har gjort lite dumma saker som man har ångrat. Mm. Jag fattar. Ja. Dumma saker. Barndom, uppväxt.
Hur mycket pengar grejer gjorde du då? Alltså du, hur mycket? Pengar grejer gjorde du då? Ja, det är lite blandat. Alltså, beroende på vem man frågar. Jag tycker inte jag har gjort så mycket. Vissa tycker jag har gjort mycket, vissa tycker inte jag har gjort så mycket. Det är lite... Det beror på vad man sätter, du vet. Allt är relativt. Finns de som gjorde mycket mer, finns de som gjorde mindre. Men jag tycker jag hade en bra barndom. Mm. Jag hade mycket kul under min barndom, faktiskt. Och alltså, när jag var liten, du vet, jag... Alltså, jag tog lätt på livet, kan man säga, du vet. Jag var ute mycket, chillade mycket. Träffade mycket folk, mycket, du vet, alltså, tidig ålder började träffa mycket, du vet, allt möjligt, chillade. Jag tog inte så seriöst på skolan. Mycket, mycket skoj, kan man säga, står du med? Jag hade en mycket rolig bond, tycker jag. Sökte du dig ut, alltså hur, hur sökte du dig ut tidigt? Jag personligen har gillat att hänga med äldre folk. Jag har alltid dragit mitt äldre, vet, sett upp till de äldre och sånt. Så jag har alltid velat vara med dem äldre. Sen har jag också haft vänner i min ålder. Men, och därför blir det, du vet, att man, man hängde mycket runt, alltså. Du vet, man träffade mycket folk. Man gjorde mycket saker, alltså. Som har påverkat en, kanske. Ditt starkaste minne? När du var liten. Första riktiga starka minne. För inom allt. Jag har minnen tidigt tillbaks, alltså. Tidigt, alltså. Det första minnet jag kan komma ihåg, det var när jag var jätteliten. Det var någon som frågade mig, så jag var med familjen, sån släktgrej. Man frågade hur gammal är du? Jag minns, jag gjorde så. Tre. Hur gammal var du då? Jag vet inte. Var du tre ens? Ja, det var tre kanske. Kanske var ett. Ja, jag kanske var två, tre, något sånt. Men det är det tidigaste jag kan komma ihåg. Ja. Jag har många minnen långt tillbaka, alltså, faktiskt. Hur var det i skolan då? Skolan, det, jag har lätt för att lära. Så jag har aldrig behövt lägga mycket tid på att plugga. Du vet, jag har fotografiskt minne om jag ser. Du vet, jag brukar, innan proven, jag brukar kolla på facit. Och memorera det, förstår du? Så jag fick alltid helt okej betyg. Men närvaron var inte så mycket, du vet. Med åldern, man skippade lite mer och sånt. Så vad gjorde du istället för närvaron? Du umgicks med äldre eller? Jag brukade gå till skolan, men chillade, du vet, korridorerna, du vet, så kafeterian och såna grejer. Och gymnasiet, jag gick inte gymnasiet. Jag gick kort period, men jag gick inte, förstår du. Musiken då, hur kom den in i bilden? Eller är det, om jag vänder på det. För du, vad skulle du känneteckna din musik, gangsterrap? Nej, för jag har gjort annat också, alltså. Jag kan göra brudlåtar, du vet. Lite så, men hiphop, musik, rap. Det är rap, hiphop, okej. Okay, ja. Sen ibland det kan vara lite hårda texter. Det är lite hårda texter. Men ja, det är så det. Hur kom du in på musiken då? Musiken, det var... Jag har alltid, sen jag var liten, jag har alltid gillat hiphop och rap. Och sen så, det var att man, när man chillade ute, du vet, man var i fritidsgårdar med studios. Och alla ville rappa. Alla ville bli någonting. Så det blev att man gick in och turades om, du vet, man tävlade vem som var bäst. Det var mycket dissa varandra och sånt. Rap-dissar, du vet, man satte på ett beat, sen två stycken skulle dissa varandra och sånt. Och så, det var så det började. Men vad ville du bli som liten? Ville du bli rappare, musiker eller skådis? Jag visste inte vad jag ville bli, faktiskt. Jag hade ingen sån, det där ville jag bli. Men det har alltid funnits ett intresse för musik. Så det är naturligt att det kom. Men jag har aldrig haft så, det där vill jag bli. Okay. Jag har bara alltid tänkt att jag vill bli någonting. Okay. Ja. Och det bara hände. För plötsligt blev du musiker. Hur gör du när du skapar musik då? Just nu skriver jag mycket i studion. På plats. Sätter på tillsammans med producenten jag jobbar med. Jag hittar ett beat som funkar, som jag diggar. Och sen så därifrån skriver jag. Eller så säger jag, kanske kommer in med en idé. Säger jag vill ha den här känslan. Säger jag, kan du göra detta och säger så. Sen... Yeah. Jag tänkte, medan vi är inne på musik, så kanske vi ska snacka lite. Några låtar som är inte mest streamade, det säger jag inte att de är. Men de kommer ju upp först. Och det betyder att de är mest aktuella just nu. Ja, eller hur? Senaste månaden. Så att jag tänker så här, du säger att du gillar att skapa musik i studio helst. Och sådär. Vilken låt av alla dina låtar känner du har mest, betyder mest för dig? Just nu Blodiga händer, känner jag. Okay. Den är mina senaste. Den är personlig för mig. På vilket sätt? För den handlar om
Alltså den handlar om familjen på ett sätt, förstår du, och om mitt liv och står du starka känslor för mig. Mm. Okej. Okay. Så den är väldigt personlig, fattar du? Den är väldigt personlig. Ja. Mm. Enjoy your life. Enjoy your life, den här är lite mer, du vet, som den heter Enjoy your life. Mm. Det är det den handlar om, att man ska ta vara på livet och njuta av livet. Det är egentligen bara det den handlar om. Hur kom den till? För jag tänkte, alltså, du vet, livet kan ta slut snabbt, eller hur? Mm. Så man måste njuta av livet, man måste ta vara på livet ordentligt, förstår du? Gör det du känner för, gör det du brinner för. Mm. Det som gör dig glad, gör det, eller hur? 100%. För många de tänker, du vet, jag ska jobba nu, jag ska få det sen och jag ska, vet. Men du måste också njuta, för att om du jobbar och sen helt plötsligt du dör, förstår du? Mm. Då du kanske inte har hunnit göra det du vill göra. Baloo och Mowgli är en låt som jag tycker är bra. Du har gjort den tillsammans med Ozzy. Ozzy, ja. Hur kom ni fram till det här samarbetet? Jag var i studion och sen jag gjorde den här refrängen. Min vän Eddie, han hjälpte mig med den. Mm. Han gav mig lite inspiration och sånt. Jag gjorde en vers också. Sen när jag skulle göra vers 2, jag tänkte att Ozzy, han hade varit riktigt fett på den. Jag tänkte det här, alltså, det hade kunnat bli någonting. Så du tänkte ut Ozzy? Så jag ringde han och sa, vill du komma förbi studion? Jag har en låt. Han kom förbi och visste han diggade. Mm. Han skrev en vers. Han gjorde det. Mm. Så det var väldigt spontant. Det var inget planerat egentligen. Det bara blev som det blev och jag tycker det blev mycket fett. Alltså. Så att jag är nöjd med det. Är det mycket så spontana saker som gör att saker händer? Mm. Faktiskt. Mycket. Mm. Det är svårt att planera, tycker jag. Det är så? Ja, för ibland när jag planerar det blir inte som man har tänkt. Så det har du med den där impulsiva sidan av det? Att saker går på. Jag tror det. Har du lätt för att liksom lägga upp någonting och sen så av och hoppa av från den, eller? Nej. Om jag har bestämt någonting så försöker jag nå det. Mm. Men det är mycket på vägen som ändrar, man måste justera planen. Eller så du menar, man måste improvisera. Mm. Det är mycket sånt. Är det så när du skriver musik också? Är det så att texterna ändras under tiden? Ja, det kan vara så. Fattar min fråga? Ja, det kan vara så alltså. Och det är mycket att man är i studion och man tar in någon och låter dem lyssna. Sen de lägger sin åsikt, du vet, ta bort det där lätt, si och så, eller få in detta, eller du vet. Och jag tar alltid emot andras åsikter och liksom lyssnar. Mm. Sen om jag inte håller med då, jag kommer inte ändra. Men ibland, du vet, det är viktigt att höra från andras öron också. Så man får in fler idéer, tycker jag. Mm. Ja, men det tycker jag är bra. Mm. Jag vet också att på sista tiden, senaste halvåret kanske, eller rätta mig om jag har fel, så har du hängt mycket med Alex Ceesay. Ja. Och gjort mycket samarbeten. Och jag vet att ni också kommer släppa en EP. Kan du väl berätta lite om det EP som kommer ni släppa? Den EP som det kommer vara vi två. Mm. Som det blir en gemensam EP. Du vet, ingen annan artist inblandad. Och sen Fivo från Malmö, mycket, mycket fett producent, gör hela EPen. Mm. Och det här vi kom fram till det genom att vi började med Dogs Mansion. Och sen, du vet, vi fick kemi alltså. Mm. Sen vi har gjort flera låtar, vi har gjort Outbridge, vi har gjort MMG Mindset som är ute nu. Mm. Och sen vi har många osläppta. Mm. Och så snackar vi bara att vi borde göra en EP, du vet, för vi klickar bra i studion, vi på många sätt klickar bra, du vet. Så vi tänkte vi måste göra en EP. Och folk de gillar också våra låtar, förstår du? Vi har fått mycket bra feedback på dem. Av folk. Så vi tänkte att vi måste göra en EP. Alltså. Mm. Jag tror den kommer bli mycket uppskattad. Mm. Dogs Mansion, en låt som ni har gjort tillsammans. Berätta om den. Den här, jag gjorde den först innan, alltså ett år sedan typ. Mm. Jag gjorde den och beatet var väldigt hårt. Den var väldigt, den här man kan säga, det var gangster. Mm. Och så tänkte jag, det var också där jag tänkte, vem hade passat på den? Så jag tänkte Alex Ceesay hade passat på den. Och då jag kände inte han. Alltså. Men hans vänner kände mina vänner. Så på det sättet vi hade en koppling. Och dessutom den här tiden han var häktad. Ja. För den incidenten. Så han satt till och med. Mm. Men jag tänkte ändå, du vet, att den hade på något sätt, du vet, jag satt och kollade med honom. Och jag vet inte vem som kollade med vem, men någon, helt plötsligt vi hade kontakt, vi snackade och sånt. Och sen han blev friad. Så han, efter ett tag, han kom ner till Malmö. Han la sin vers, han diggar låten också riktigt mycket. Sen där första gången vi båda chockade varandra hur mycket vi klickade, förstår du vad jag menar? Mm. Alltså vi visste inte att vi skulle klicka på så bra nivå. Så
För ni klickar så bra så att ni faktiskt har gjort en YouTube-kanal tillsammans. Eller, inte tillsammans, men, inte tillsammans, men nej. Han har sin egen. Ni har vloggat. Men vi har gjort tillsammans, ja. Han var med YouTube. Det, ja. Första gången han träffade mig, han sa, varför gör du YouTube? Så du vet, jag sa, jag tycker det är fett. Eller? Nej. Han hotfull, sa bara, varför gör du YouTube? Nej. Det var en fråga, alltså. Det var en fråga. Det är liksom, han förstod inte. Han jag tänkte, fattar. Varför gör du YouTube? Mm. För han tyckte inte det lät fett. Mm. Sen så... Så förklarade jag lite positivt och han sa till och med att du borde sluta med YouTube. Han bara för att det kan dra ner din image och såna här grejer. Mm. Så tänkte han kanske det, men det är fett på sig och så här sätt. Du vet, det är en plattform där du kan uttrycka det. Mm. Sen han började själv med YouTube. Så han, alltså, ja, det, jag tycker det är fett bara. Mm. Jag tycker hans vloggar är roliga. Mm. Jag tycker de är roliga, jag vill kolla på dem. Så det är kul att han jag förstår inte heller varför, om du gör musik, du ska inte kunna göra YouTube, eller om du gör YouTube, du ska inte kunna göra musik, du vet. Så länge du är bra på det, så tycker jag inte det ska spela någon roll. Jag fattar inte det här tankesättet. Du är YouTuber, du är artist, du ska inte... Förstår du vad jag menar? Konstigt. Men... Ja, folk de tycker olika. Intressant. För att det går ändå rätt okej för honom med hans YouTube-kanal. Ja, han får bra, alltså, han får bra visningar. Mm. Och bra respons, alltså folk de diggar det. Mm. Vad jag märker. De tycker ja, de är underhållande. Jag håller med dig. Din familj, hur uppfattar de dig då? Min mamma hade sagt bara positivt. Är du mammas kille? Alltså hon har alltid försvarat mig, du vet. Mm. Polisen, skolan, alla som har, du vet, hon har alltid försvarat mig på så sätt. Hon har alltid trott på mig också. Mm. Min pappa, han supportade inte mig först. Sen, du vet, när det gick bra. När cashen kom in. Du sa gick bra. Då han sa okej. Okay, han ville inte heller jag skulle hoppa av skolan först. Mm. Men han sa, du vet, om det kommer in pengar, du får göra vad du vill. Sen det kommer in pengar, du vet, så gick. Hinder och svårigheter då, som du känner att du har haft under de här tiden som artist? När debuterade du som artist? Tre år sedan, ja. Ja. Har du liksom hunnit få känna på liksom bakslag i karriären, eller går det bara framåt? Nej, bakslag. Berätta lite. Alltså när jag började med musik för det första, det lät inte bra, så jag kan vara helt ärlig. Mm. Men det har sin historia också, för det fanns en kille som, han var äldre än mig, du vet. Jag var 16 och han var 21, förstår du? 5 år skillnad, det är ändå mycket på den tiden, tyckte jag. Eller du vet, jag hade den här, han är äldre än mig, han är automatiskt smartare, jag trodde så. Mm. Och han lurade mig rakt av, alltså, han gjorde värsta fulingen på mig. Mm. Kontrakt och såna här grejer? Ja, han gjorde värsta fulingen. Vi hade inget kontrakt ens, han bara gjorde en fuling. För det första han tog alla pengarna från den. Det var bara en låt, alltså. Men han tog alla pengarna från den. Mm. Och han gjorde den, alltså produceringen var dålig. Allt var, alltså det var... Och han gick in i mitt huvud och sa, den är bra. Och jag tänkte, han är äldre, han vet bättre. Mm. Och du vet, sen alltså, den låten, inte bra tycker jag. Nej. Så, och sen, plus att han tog alla pengarna också, står du. Och sen han taggade utomlands och sånt. Han var utomlands 1 år till och med. Folk de stressade, du vet, men han taggade. Mm. Och sen nu han har flyttat från Malmö. Han bor inte där längre. Okay. Han försvann. Men i alla fall, jag tycker han förstörde mycket för mig. Mm. Så det började dåligt, alltså. Sen jag har fått jobba mig fram. Du vet, jobba mig vidare med det som finns. Ditt namn? Don V. Alltså jag tänker så att Don V är Louis Vuitton, eller har du någonting med Versace. Det är Versace. För att när jag var liten, de kallade mig Versace. Sen det blev en dum grej, du vet. Alltså, det bara blev så. När jag snackade när jag var liten högstadie. Ja, jag fattar. Man olika hade smeknamn och sånt. Vissa som sa Versace. Så. Don Versace. Nej, de sa det Don. Det där jag lade till. Fast Don, det blir ju det. Ja, exakt. Ja, det så det blir. Mm. Så det är därför. Så du hypar Versace? Alltså egentligen jag har inte så mycket Versace. Jag har några olika plagg från Versace. Men det är det värsta, så. Nej. Jag vet inte var man fick det tilldelat, det namnet. Alla hade något olika, du vet. För jag tänker nu när du är skådespelare. Mm. Jag säger inte att Don V är oseriös namn, men det är ändå ett namn som sticker ut sådär. Ja. Är det så du blir presenterad som skådespelare? Mm. Vi skådespelare brukar säga namn. Alltså, jag kopplar. Sitt riktiga namn, alltså. Men om du kommer bli större och mainstream, så kanske du hamnar hos Skavlan. Eller nu är du på Dialogis. Mm. Mm. Här vi bröstar Don V, och jag tycker inte det är dåligt när jag säger bröstar. Men jag kommer byta namn. No, i framtiden. Det var lite dit. Jag har en plan på det. Vad har du för plan då? Jag kommer redan nu på min Insta heter Don Capo. Oj. Där jag tycker det låter starkt. Bättre. Ja, det förstår du, det blir dubbelt. Och sen kanske jag till och med tar bort Don, jag säger bara Capo.
Sen jag 13, det är mitt personliga nummer som jag, du vet. Så det är kapo 13? Exakt, kapo 13. Okej. Okay. Som jag tror det kommer bli. Man vet att det kanske ändras, men det är vad jag tänker nu. Men det är så många som känner mig vid detta namnet de vet, så om jag hade bytat nu, det hade blivit förvirrande kanske. Så kan det vara. Så jag tänker att jag kommer byta i samband med en ändring. Men varför kapo? Kapo, det är chef, kapten. Mm. Och det är så. Mm. Så att du vet, vill man att de ska se dig som en kapten, du måste ändå ha en titel, eller hur? Mm. Laws of attraction. Ja, på tal om lagar, du har hamnat i mycket trubbel. Ja. Berätta lite. Jag tänker så här, är du bråkig snubbe? Ja, alltså jag ska inte ljuga. Ja, jag tror du är hetsig? Jag tror det. Alltså jag är snäll innest inne, förstår du? Men det blir att man, du vet, man hamnar i konflikter. Förstår du? Men om du lär känna mig, jag är snäll. Alltså. För du har haft lite beef genom, genom de här tre åren. Ja. Jag tänker, för alltså... Big Tripper. Vad var det som hände där? Han är, alltså jag har känt han här sen långt tillbaka. Står det, vi var, när jag var liten, vi chillade i samma område kan man säga. Samma, alltså under en period. Vi, mina vänner, det fanns, för de hade mycket, mycket fett fritidsgård. De hade utrustning, de hade studio, de hade fotbollsrum, de hade allt. Så jag och mina vänner, vi chillade mycket där. Och han är från det området. Så han chillade automatiskt där. Så vi har alltid känt varandra och sånt. Så ni är barn hos vänner? Vi har inte chillat med varandra. Nej. Men vi chillade på samma fritidsgård. Okay. När jag var 15-14 år, förstår du? Så jag kände han sedan den tiden. Och sen så... Sen när han började med YouTube, jag hade redan kommit upp då. Okay. Så jag pushade honom, du vet, jag hjälpte honom. Mm. Och sen så... Vad vänner du vet, när vi hälsar på varandra, vi chillade. Alltså vi hälsade, det är så. Men vi chillade inte, vi aldrig chillade. Men vi hade liksom, du vet, ingenting mot varandra. Sen, av någon anledning började störa sig på mig, jag vet inte riktigt exakt varför. På YouTube eller på sidan av? Nej, privat, alltså privat. Okej, okay, ja. Så han började, du vet, tesha. Fram, alltså, han började gå in i mig lite på internet. Mm. Så jag skrev till honom, du vet, jag sa till honom, vad är det? Vill du någonting eller? Och då han var direkt kaxig. Och då jag blev arg, du vet. Och grejen var också, jag vaknade på fel sida den dagen. Okay. Jag vaknade irriterad. Mm. Och sen han började med detta här. Så jag blev riktigt arg. Du vet. Och det är också det jag menar med att jag kan vara. Där det jag hittar till. Mm. Och sen han, du vet, han triggade fram med det. Och sen så, du vet, det som hände, det hände. Adress skickades, folk åkte dit. Mm. Det var lite fulingar. Ja, för det blev ju fel. Ni ställde, alltså hans bror öppnade dörren och hans mamma var hemma. Ja. Så det var ju lite knepigt. Ja, det var aldrig tanken att någonting skulle hända med familjen. Sen är hans bror kopia av honom, de ser likadana ut. Okay. Och grabbarna som gick dit. Ja, du var inte ens med. Alltså, de som var där visste inte skillnaden. Du åkte inte med? Du skickade dit några polare? Vem som var där, jag vet inte exakt. Förstår du? Fast det var inte du? Jag vet inte vem som var där. Alltså, det vet bara de som var där. Förstår du? Och sen så... Sen det finns sammanhang också. De lade ut bilder på oss också. Som var tagna i sammanhang, förstår du? När ni är i en hiss eller någonting? Så ut som man håller mig. Ja, ah, okej. Okay. Ah. Men det som hände där, han säger snälla, du vet, chilla till, ta det lugnt och sånt. Sen, för det fanns ju en hel vid, någon filmade. Jag tror det var hans mamma som filmade. Mm. Så det, eller nej, jag vet inte vem som filmade. Men det fanns en video, men den kom aldrig ut. De ville inte lägga ut. Men det slutade bra i alla fall. Ja, ah, det kunde sluta mycket väl. Ah, bra att det inte slutade dåligt. Ja. Men ni är cool. Alltså, vi har ingenting med varandra. Mm. Hans lillebror. Ah. Och vi har till och med träffat varandra, alltså stött på varandra av slumpen. Vi hälsar, det är chill. För hans lillebröder har ingenting med detta att göra egentligen. Mm. Vad han gör, hans lillebröder har inte med det att göra egentligen. De drogs in bara via familj, de är bröder. Ja, men ni som är liksom gamla polare på något sätt. Vi är bekanta. Du är djupa, så jag tänker så här. Sen ni gör ju samma sak, är det inte bra att ni samsar så kanske ni samarbetar och gör grejer tillsammans, tänker jag. Det hade varit bra, men grejen är att han säger också saker, förstår du? Som gör att man kan inte associeras med han, för att han
Du vet, han har gått in i snart hela Sverige. Nej. Skulle jag ställa mig bredvid honom och säga att det är chill, det är, då, om min vän gör någonting, då måste jag också stå till svars för det, förstår du vad jag menar, eller hur? Mm. Så att, alltså, jag delar inte hans åsikter. Nej. Eller hur? Och jag vill inte ha något med honom att göra. Mm. Och jag hoppas att han gör detta till en grej att jag sitter och snackar med. Jag har bara förklarat hur det var. Ja, jag förstår. Jag tror inte han gör det. Jag vill inte snacka om han egentligen, förstår du? Men... Jag ville bara liksom poängtera, för nu om vi struntar i honom, vi snackar om dig, det här med att du har ju hamnat i massa jidder. Mm. Och det skulle vara konstigt om jag tog lite dialog så vi inte pratade om dem. Nej, jag förstår. Så då tänker jag på nästa grej. Mm. Sist du skulle kommit hit, ja. Så hamnade du i slagsmål i Stockholm. Alltså... En blå klocka på bild. Vad hände där? Nej. Det där bilden, det där från min Snapchat jag har lagt ut, det är SVT. Smink. Mm. Okay. När jag har plåster och sminkad och såna grejer. Om ni kollar i festen, säsong 3 avsnitt 8, 9, 10 där. Så ser man också att jag ligger på sjukhus för jag har fått stryk i serien. Du fick stryk i festen? I serien. Okay, serien. Så jag ligger där i sjukhus, jag vet de har bankat mig och sånt. Mm. Sen jag blotterar och sånt. Var det bra smällar? Ja. Det är antagligen, jag fick märka överallt. För att det här i Stockholm blev ju nästan som att du kom hit, du skulle vara med här på... Eller vi skulle, vi den hade... gången, exakt då, ja. när jag skulle komma hit, det var inte slagsmål med mig, utan det var... vi var på ett ställe, vi bodde i en lägenhet. Mm. Och vi var lite gemensamma folk där. Och två stycken rök ihop, du vet, de blev arga på varandra. Och den ena fick, alltså, den där grejen, förstår du. Mm. Och sen någon av grannarna antagligen ringde polisen för att det kom utryckning. Mm. De stormade lägenheten, de tog våra saker, de tog kameran, de tog mycket från oss på beslag. Av någon anledning, jag vet inte om de tog kameran, men de tog mycket. Och så det blev en incident som, det var mer, alltså, det var inget slagsmål med någon annan, utan det var en intern konflikt med folk, förstår du. Mm. Men det har varit andra incidenter i Stockholm också, du vet, man rycker ihop med folk, det är sånt som händer. Stockholm. Ja. Det är helt sitt. Men som artist och sådär, det kanske jobbigt att rycka ihop med folk. Ja. Att det blir skriverier och sådana prylar. Ja, alltså det... Om två stycken slåss på gatan, det blir inte en stor grej. Mm. Bara mellan dem, eller hur? Mm. Men om så fort en är offentlig, det blir värsta grejen. Mm. Förstår du? Av de sakerna som har hänt, som har blivit stora kring mig, det hade inte blivit stort om det hände en vanlig person som inte precis. Var offentlig. Precis. Men eftersom man är offentlig, man får ta den också. Att folk det har ju med musiken att göra också. Mm. Sen när man ser att du håller på med hiphop så gör de en större grej av det. Det är många som vill testa en, förstår du? Men vad ska man göra? De är välkomna. Kolla hovet. Ja. De spöar de där, vad heter de? Ja, jag hör det. De är så troliga. Ja. Musiken då? Hur går det just nu framåt när det går bra tycker jag. Det går bra. Vi kör utan bolag. Utan någon marknadsföring. Du vet, det är bara via sociala medier vi marknadsför oss. Och det streamar bra. Mm. Vi drar in så vi kan klara oss på det. Jag jobbar med, alltså, min manager och min management, det är liksom folk man har känt länge, du vet. Vi är relaterade. Det är solid. Alltså, exakt, vi har tillit. Och vi, alltså, alla jag jobbar med, det är mina vänner, alltså, fattar du? Det är folk man litar på, folk man delar med. Mm. Skådespelarkarriären då? Ja. Berätta lite, hur ramlade du in i festen? Det var också så här, samma på grund av en vän. Han tipsade in mig, han sa, sök hit och sånt, gör det och det. Så han såklart handlade säkert in lite goda ord om mig. Fick du lätt? Ja. Mm. Ja, jag flög in där. Det gick raka vägen in. Gjorde du en bra roll prestation tycker du? Jag tycker det. Jag tycker också inte det. I säsong 1 där jag var fresh off. Jag var också lite yngre, det var 3 år sedan när man spelade in det. Mm. Och jag var ny, jag var lite så nervös och sånt. Men de två sista säsongerna är jag nöjd med. Jag tycker det är bra. Hur många säsonger är det kvar? Det är 3 stycken totalt. Det här är finalen det som var här om dagen? Troligtvis. För den släpptes igår? I förrgår. Ja. Mm. Tror det är klart. Men det kanske kommer till säsong, men det... Så då vet vi i alla fall att din karaktär inte kommer dö i serien. Eftersom du inte vet om den fortsätter eller inte. Ja, man vet inte. Jag blir skjuten i slutet. Eller hur? Man vet inte vad som händer. Okay. Om jag överlever eller inte. Ja. Det syns inte. Okej. Okay. Jag hoppas att du överlever, för du är inte snäll. Jag vill också vara med om det blir en säsong 4. Ja. Men det får man se. Verkligen.
Starkaste händelsen i livet då? Hittills. Det som har format mig mest skulle jag säga inom vad alltså. Vad du vill. För ett halvår sedan så gick min lilla syster bort. Och jag skulle säga att det har format mig mycket. Det har fått mig att se på livet på ett annat sätt. Står det där att en jobbig period som har gått igenom. Beklagar verkligen sorgen. Tack så mycket. Kanske inte ska gå in så mycket på det, men jag tänker hur... Jag brukar inte snacka om det, förstår du. Jag förstår. Det är fortfarande, förstår du, nytt. Det är ganska nytt, och jag respekterar det. Men om du tittar på den här sorgen då, hur ser den ut idag? För det har gått 6 månader. Man är förbi de här första stadierna, du vet, av chocken och paniken och sånt här. Nu man har insett vad som har hänt. Man är alltså... man är på det stadiet som det kommer vara så hela livet, förstår du? Mm. Du vet, på sorgen när man har förlorat någon, det är inte som att... Alltså, det är ingenting som går över, förstår du? Utan du lär sig leva med det. Du lär dig leva med det. Beklagar verkligen sorgen återigen och... Ja, hoppas på stärkande. Jag tror att allting händer av en anledning. Det var jag tror, förstår du? Så att den dagen du föds, den dagen du dör, det är skrivet. För att vissa saker... Det är bara Gud som kan ändra det, förstår du? Det är bara Gud som kan... Så är det. Förstår du? Jag tror det. Jag är en troende person, så att... Det var jag tror. Okej. Framtid och drömmar då? Jag har många planer faktiskt. Min stora plan som så, det är att åka till USA. Vet. När jag frågade dig nu så tänkte jag, undrar om han kommer säga att han ska, inte USA, men utomlands tänkte Nej, jag. Men USA, det är fast mål. Hollywood alltså. Du vill hålla på med skådespeleri, så att om jag frågar dig, hiphopen eller filmen, vilken väljer du? Den som går bäst, den som. För båda ligger på alltså jag gillar det väldigt mycket båda två. Så att att välja det kommer väljas automatiskt. Den som får jag värsta rollen, jag kommer ta det. Men får jag värsta alltså du vet, karriären inom musik, jag kommer ta det. Drömroll då? Vad tror du skulle kunna vara för roll du skulle vilja spela? Bad boy eller kärlekskille? Jag tror jag trivs mer i lite mer bad boy, alltså så här, lite mer åt det hållet, men jag hade också kunnat, spela, exakt alla Leonardo DiCaprios filmer, jag hade kunnat vilja vara, alltså jag hade velat spela dem, förstår du? Du gillar han? Ja, han är det är min favorit skulle jag säga. Vilken är den bästa filmen? Shutter Island. Det är så, va? Revenant då? Jag skulle säga alltså det finns andra som är fetare. Revenant, alltså wow. Eller Catch Me If You Can. Det där är tvåan också. Det är sjukt, jag hade den här konversationen igår senast. Vilka är mina favoriter. Det där är mina två favoriter. Dina två favoriter. Catch Me If You Can och Shutter Island. Men typ alla är sjuka alltså. Nej men han är bra. Så finns det några svenska skådespelare som du känner att du ser upp till? Joel Kinnaman? Ja, exakt. Han skulle jag säga. Jag har inte jättekoll på svenska skådespelare om jag ska vara helt ärlig. Men jag kan några stycken. Men Joel Kinnaman är den som skulle säga. Medan vi snackar Sverige då? Hiphop, musik. Vilka tycker du har gamet förutom du själv? Alltså... Man kan kolla på streams också. Men jag tycker det finns många som är underskattade alltså. Okej. Det finns många, alltså... Många skulle jag tycka i Malmö får inte den fokusen de får, för de är från Malmö, skulle jag tycka, för att alltså Stockholm är huvudcentret. Allas ögon är på Stockholm, skulle jag säga. Så när du kommer från en annan stad, det blir inte samma, du vet. Folk från andra städer, de skiter i Malmö, för de kan inte relatera. Medan Stockholm, de kan ändå relatera, för de har säkert varit där lite, de har kanske någon släkting eller vän där, eller du vet, man har sett hela tiden i svenska filmer, det är Stockholm. Malmö, det är okänt. Och samma med andra städer. Så jag skulle tycka det är lite svårare om man kommer från en annan stad. Faktiskt. På frågan va? Vilka musiker? Du lurar iväg mig. Musiker alltså. Men det är svår fråga. De som streamar mest är ju de som är störst. Alltså. Okej, men vilka tycker du? Vilka jag tycker? Är det så jobbigt att säga det för man inte säger andra? Så det är så de som inte blir sagda och de som, alltså... Ja, inte både, men
de jag lyssnar mest på personligen, mm. det är ofta de jag känner, förstår mm. du? De jag har någon connection till. De har gjort låt med det. Jag har gjort låt med Alex, Ozzy, mm. Asme, det är några stycken. Jag har nu med Elias som kommer snart, Elias Abbas. Mm. Mycket, mycket fett. Så att vad du vill säga nu i alla fall, att de artisterna som du tycker är bland de bästa just nu, det är Elias Abbas, det är Ozzy, det är Alex Ise. De är feta bland annat. Okej, jag ska släppa den grejen. Jag släpper det. Jag tycker svensk musik är på topp alltså. På topp, eller hur? Ja. På topp, verkligen. Streamsen har gått ner generellt lite sen 2019, men jag tycker musiken är bra alltså. Mm. Det är bra. Många som släpper bra musik. Det är helt konkurrens kan man säga. Det är helt konkurrens. Mm. Verkligen. Och du är ju bland dem. Ja, hur känns det då? Jag tycker personligen jag är underskattad. Jag ska vara helt ärlig. Jag tycker jag förtjänar mer streams. Men jag tror det är mycket för att folk de har personligt emot mig. Berätta, hur tänker du? De har, folk de... många saker som vad de har emot mig. Jag kommer från YouTube från början. Jag gjorde YouTube innan jag släppte musik. Jag gjorde musik bakom kulisserna, men jag släppte inte ut den, eller så vissa tänker, här är han YouTube. Förstår du? De har fortfarande den här tankesättet. Okay. Så de ger mig inte ens en chans, kanske. Mm. Sen det finns också det här i Malmö. Vissa i Stockholm gillar inte folk från Malmö. Automatiskt det sprider sig. Jag tror det är en sak. Alla i Malmö får mindre streams än vad de förtjänar, tycker jag. Så du menar att det är Stockholm, Malmö eller storstad, småstadsgrej? Jag tycker eller det. Malmö är inte en småstad, men... Nej, det är Sveriges tredje största stad, men det... Kommer du ihåg vad jag frågade Big Drippa? Ja, jag tänkte att... jag minns. Många invånare. Mm. Ja, han var ute och cyklade. Men... Det där är en intressant grej. Så du menar då att... Du känner att den här Stockholm-Malmö-problematiken, eller Göteborg då? Var hamnar de? Jag tycker Göteborg är lite offside, alltså. I min värld, alltså, det... De är på sin egen sida där. Mm. Malmö och Stockholm, de har en generellt sett en fientlighet. Hatkärlek East Coast West Side lite. Okay. Förstår du den här sidan? För när man kommer hit direkt, det blir så att det är för Malmö va? De blir misstänksamma. Men hur blir det när man kommer till Malmö då från Stockholm? De kommer inte till Malmö. De gör inte det. Det är så alltså, det är ingen. Vi kommer inte dit va? Inte artister. Inte artister. Det är fåtal artister som har kommit hit. Malmö gillar mig, men jag är inte artist. Nej, du var i Malmö, eller hur? Jag är i Malmö. Malmö älskar mig. Ja. Men just artister, när du blir artist, det blir den här. Direkt East Coast West Side. Mm. Här, tror jag. För det, jag märker av det i alla fall direkt när jag kom hit. Men vilka namn har vi i Malmö då som är... Som inte du personligen nu. Nu tar vi bort din personliga känsla. Men som är stora namn i Malmö, som är någonting man kan räkna med. Ozzy Gullit. Piraterna, alltså hela den. Exakt. Jag har min liga här. Vi har mina vänner Nio Liv. Mm. De är på väg upp också. Finns en ny rappare nu heter Mookie. Mm. Ranks, mycket fett också. Han är också underskattad alltså, tycker Josef. Jag. Josef, också fett. Mycket fett. Nu det blir jobbigt, jag alltid säkert som man har glömt någon. Vem är det? Vem är det man... alltså det finns några också som är lite som är på väg upp. Mm. Upcoming. Mm. Men det finns några stycken alltså. Mm. Och skivbolag och bolag där nere? Ingen känner skivbolag. Alla kör själva, tror jag. Alla kör själva? Mm. Okej. Okay. Men vilka bra studion finns det där nere då? Det finns några studios. Roham till exempel har en studio, mycket fett. Vad heter hans studio? Vad heter det? MMM. Precis. MMM Studios med Martin René där. Vi får inte glömma att det finns faktiskt en, och jag håller med dig, det finns en ganska stark musik... musikkultur i Malmö. Det finns också Harakat Music om du vet. Harakat Music, Bas och dem. Fivo, exakt Bas. Mm. Bas är också fett, mycket underskattad artist. Mm. Han glömde också, mycket fett. Mm. Men han är ny, han kom nyss in, ett år tillbaka. Han har inte släppt länge, men han har mycket feta låtar. Mm. Vilka studier finns det med? Det finns skitmånga små här och där, men de är inte värsta. Det finns några stycken också, finns en i Värnhem, finns några olika. Drömsamarbete då? Polo G. Jag tycker han hetas nu. Faktiskt. Nej, men drömscenariet hade ju varit att åka till Hollywood. Mm. Och i Hollywood göra en fet film tillsammans med Leonardo DiCaprio. Oh. Där ni kör liksom en värsta film där ni liksom rånar banker och gör värsta grejen. Mm. Och den som gör soundtracket till låten är Polo G. Va? Vilken mix. Det hade varit något. Och sen så när du kommer hem så skulle du flytta till Stockholm?
alltså jag har bott i Stockholm i perioder. Jag har kommit upp och bott under vissa perioder, sen man kommit tillbaks. Oavsett om jag hade bott i Stockholm, jag hade inte varit här hela tiden. Så, så att jag är ändå mycket, mycket upp och ner. Så att... Kanon! Jag känner mig hemma i Stockholm faktiskt. Du är välkommen alltid. Hoppas att vi är välkommen ner i Malmö. 100%. 100%. Hörru, 100%. Tack för att du kom till Dialogis. Det kändes jättebra. Det kändes bra. Kanon. Kul. Du är välkommen åter. Och lycka till med... Och vi hoppas att det blir en till säsong av festen. Ja, vi får och att du överlevde löpet. Ja. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.